kommer du vara med på någon av de här frågorna? Jag vill se, jag ska lyssna nu. Du är med på en av mina. Nej. Jo, det är inte mycket. Mest underskattade jag är på. Tarkovski. Clownen i omklädningsrummet. Jocke. Bäst klädd i AIK? Nemet. Sämst klädd? Nemet också ibland. Vem bestämmer musiken i omklädningsrummet? Jag om man vill. Vem har sämst tidsuppfattning? Ja, det blir ju 25 man. Vem är det? Jag vet inte vad han heter. Vem står längst framför spegeln? Livi. Vem är mest mån om sin bil? Ja, det var ju Tobbe, men den är borta nu. Vem är lagets poet? Måste bli Gunne. Vem är fulast på isen? Livi. Vem är mest ekonomisk? Bosse Bjurling. Vilka umgås du med, mest med i laget? Blomdal. Ser du helst på tv? Våra vänners liv. Oanad talang. Händig. Vem är seriens bästa spelare? Seriens bästa spelare? Nej, jag passar. Vilket lag tycker du minst om i elitserien? Ja, just nu måste vi vara nästa match, alltså Djurgården. På vilken plats slutar du? Slutspel.